Hej allihopa, mitt namn är Gustav Danielsson, men i internet- och spelkretsar är jag ju mer känd under nicket Trollefar. Och jag har en spagettislev, men inte bara en spagettislev. Fuck yeah. Jag är här för att annonsera ett evenemang som kommer att hända på fredag, där jag ska spela ett av de bästa spelen genom tiderna hela natten. Förutsatt att natten räcker förstås, men det lär jag göra eftersom jag är en smärtsamt medioker spelare. Spelet jag ska spela är i alla fall Luigi's Mansion, ett spel som släpptes 2001 till GameCube och ja, som sagt, enligt mig, ett av de bästa spelen någonsin. Så häng på, bänka er med chips, bänka er med popcorn, bänka er med frukt, bänka er med vispgrädde om ni går på LCHF-dieten. Jag har hört att man tycker om det då. Ja, eller så kan man ju inte äta någonting om man är fattig. Som jag. Nåväl, vi ses på fredag klockan 9. Nu är det smärsen. Missa inte det. Fuck, jag tog min spagetti. Den är där.